from one place to another. By Christ he was a jerk, and he jerked and jerked until he worked himself into a stew. Yeah.
Bolognese. Rock and roll.
kommer fortsätta lite. Det här är en riktig sing-along. Sing-along, sen känner ni även här så sjunger ni med! Ja! Ja! Hey.
A2. Borås. Vill ni höra att Dregen sjunger en ny jävla låt? 29 pers i nytt rekord. Hörrni, här ser jag så singeln från Plattman Silver and Gold. Den här heter 44 Undead. Living, moving, the main street of the lower class.
Oh,
oss inte välkomt. Stefan var inte det. Jag skickade en bild en timme innan vi gjorde två permobiler och en chef för hund, framför sig. Okej, nu är det 10 000 permobiler. Är ni för jävla fina, tack ska ni ha! Har ni vill höra allt från mer? Jag hörde att ni ska göra en signering då. Vi ska göra en signering också om ni kommer här runt hörnet i det här. Där vi säljer skivor och t-shirts och skit. Där kan ni få Peter Karlssons kråka. Klockan 22:22, prick! Har ni något som ni kan, då får ni sjunga med. We'll be right back.
jävla grymma, tack så fan! Jag ser två bekanta ansikten här, de ser inte varandra, men det här låter nästa låt. Tillägger vi Biffen Jansson och Chips Kisby. I'm on my way to the sky.
Vi vet vad Borås går för. Nu sätter vi på fucking ape shit. Det här är brand new ape. Kom igen. Thank you.
Yeah.
Yeah.